Sport i Sälen. I nordvästra Dalarna på gränsen till Norge ligger den lilla byn Sälen, som har ett av Sveriges stabilaste vinterklimat. Där kan man få njuta av vinterns härliga skidsport från november till långt in i maj. En ung norrman, Johan Wilhelm Klyver, byggde Sälens högfjällshotell. Skoluppsatsen är skriven av äldste sonen Billy när han var elev i Sälens skola. Billy Klyver flyttade till USA på 50-talet. Nu, en mörk februarikväll 1997, är han på väg tillbaka till hembygden. Mm. 1974 gjorde Billy och hans hustru Julie Martin samma resa tillsammans med Billys far. Billy filmade med sin Super 8-kamera och Julie spelade in intervjuer med sin svärfar. Detta dokumentärmaterial utgör en betydande del av denna film, tillsammans med Maud Taras Wahlbergs unika fotografier. En mycket gammal spådom berättade om att det på fjället skulle byggas ett sanatoriehotell där utlänningar skulle sitta och se solen gå upp i öster och dricka vin tjockt som blod. När Klyver kom hit till Sälen med sina hotellplaner var det som om denna spådom gick i uppfyllelse. Johan Wilhelm Klyver var en eldsjäl, en visionär och en föregångsman. Idag heter hotelldirektören Tommy Backner. Han kom hit 1990 och hans framtidsplaner sträcker sig en bra bit in i 2000-talet. Vad är det vi behöver titta på ikväll nu? Det är alltså den här nya vinterpalatset eller vad du kallar. Jag tänkte ikväll så ska vi inte ta det till långt ikväll. Så går nej, vi jag vill se allt ikväll. Du vill se allt ikväll? Ja, ja. Absolut. Varför ska jag kasta bort tiden? Ja, men då ska vi se till. Nej, men om jag kan få titta på köket så vill jag vänta. Ja, självklart. Jo, men jag ska fixa så att vi får se allt ihop. Det får jag det? Ikväll? Ikväll. Ja, vill du ikväll så gör vi ikväll. Absolut. Orkar du så orkar jag. Ja, jag orkar. Jag vet inte. Ja, Billy, du kommer väl ihåg att jag... Omkring 1927 hade ett hotell på Ede. Och detta hotell är 150 meter över havet. Och där höll ju inte snön. Snön smälte ju för tidigt. Och då kom jag på idén det att vi måste hitta en annan plats. Där snön låg åtminstone från... november till fram i april och maj. Och då började jag studera den topografiska kartan och kom underfund med att i Tranströmsfjällen kunde det vara möjligheter. Därför att det låg mitt in i den bredaste delen utan Norge och Sverige. Och då resulterade detta i att jag bestämde det att jag skulle ta och fara upp till Sälen och ta reda på hur det kunde förhålla sig med snöförhållandena här och fjällen här. Och jag satte igång och planerade för ett hotell i fjället här.
detta var i början på 30-talet, 1930-talet. Och på 1930-talet så var det ju en väldig kris. Kryger sköt sig ju på påsken 1932. Och hela svenska folket som hade pengar blev utfattigt. Och det var mycket svårt för att få krediter för någonting. Bankerna ville ju inte ge krediter. Och försäkringsbolagen ville heller inte ge krediter. Därför att de sa att det här var ju vansinnigt. Men i tiden hade jag i alla fall byggt vägen upp till fjället här. Och den vägen, den blev färdig 1935. Han var oerhört bra med gästerna. Nej, men hur det var än såg ut så talade han alltid med gästerna. Och inbjöd de sig till sin bog och var alltid korrekt. Och det är naturligtvis hemligheten med att vara hotelldirektör, så är det ju bara att man är korrekt mot alla. Vem det nu är. Varenda kväll så var det smoking och långklänning. Och min far och jag, vi stod där uppe vid dörren. När jag var här så stod vi vid dörren och välkomnade alla gästerna. När middagen, under middagen. Och då var vi ju tvungna att äta först. Så vi hade ett litet rum där utanför matsalen där uppe. Där vi satt åt. Först. Och då var det alltid den yngsta servitrisen som den som kom och praktiserade då, som gav oss maten. Och då korrigerade min far henne förstås och lärde henne hur hon skulle bära sig åt. Och sen var det andra det att vi måste ju smaka av maten. Om inte soppan smakade eller om fisken var för fel eller vad det var. Då fick den åka ut i köket och då fick de göra något nytt. På gamle Klyvers tid åt alla gäster samtidigt och matsedeln var ytterst begränsad. Idag har gästernas matvanor ändrats och pretensionerna ökat. På hotellet finns nu en förstklassig à la carte-restaurang med en imponerande meny och vinlista. Det gamla kök som Billy minns från sin barndom finns fortfarande kvar, men ska inom kort rivas. Det var ju tidigare spritkassan här bakom. Jaha, ja, det är viktigt. Kapp, ja, det var det heligaste rummet. Ja. Det var det heligaste. Spritkassörskan var den som hade hand om och som styrde hela hotellet. Det kan vara samma dörr. Köket var ju en av min fars stoltheter. Han berättade, det var vissa saker som han alltid berättade om när han sa om, när han talade om hotellet. Men köket var hans stora stolthet. Och att det var gjort av rostfritt stål. Här var ju den viktigaste delen av hotellet, fanns ju här. Den står nu. Och det var ju här som alla tårtor och all efterrätter gjordes. Min syster och jag kom ju hit och försökte att tigga någonting av henne. Men det tyckte naturligtvis inte min far och mor mycket om. Och sen bredvid här så... Piviat. Nu ska vi gå Piviat. Ja, nu ska vi gå Piviat. Ja. Och nu åker vi Pivi till Sälen och Stie. Förstår du det? Ja, vet. Gör du det? Säg något mer. Och vi äter någonting. Ska vi jatto nu då? Men ska vi jatto idag? Vi kan ge ett gulaschöpa. Åh, det är så många år sedan jag...
prata med honom. Men jag var i mitt tid som unge. Jag fick se den och stia. Och så tar solen i ett vackert lavin. Ja, ja. Ja, men det var roligt att gå i lavin. Ja. Ska berätta för mamma, då blir hon helt... Ja, men fortsätt. Ja. Förstår du, Limamål? Nej, absolut inte. Jag sa, nej men... Ja, det var ju redan obestämt om man skulle kunna bygga dem, men då det var så fick jag med mig gubbarna upp i fjället där. Bland annat var Nils Friberg med och Jakob Wallenberg och chefen för ASEA med och en hel del gubbar med som var med i arbetsgivarens ömsesidig olycksfallsförsäkringsbolag. Så de kom ju upp med stråsbana med egen salongsvagn och körde upp dem i släder då. 5-6 släder som jag hade hyrt nere i Sälen. Men det där var ju ett väldigt problem, för det var ju så djup snö och tung snö och våt snö. Så hästarna fick ju gå helt upp till magen i snön och dra de här tunga släderna då genom den här våta snön på vår sida. Och så småningom kom vi upp till Tjuraråen och den var översvämning. Och då visste vi ju det att hade den vänt så hade vi aldrig blivit med högfjällshotell byggd. Den har aldrig fått kommit upp i fjället och sett hur det såg ut då. Och till slut så sa jag till Gärsalbert, du får ta chansen och ge en smälla på hästen och se som han gör ett hopp. Och så småningom så kom vi ju fram då, hit upp till fjället där då, och då han fick sin varma korv och sin snaps då och lite pilsner, så blev det ju strax lite gladare. Så stod vi ungefär på det stället där hotellet ligger nu. Och då tyckte de att det var en bra plats det där. Och så blev det den där platsen då. Den första hotellbroschyren lockade inte bara med frisk luft och härlig skidterräng, utan också med den nya stilen funkis och med en rad moderniteter som hiss, telefon, elektriskt ljus, varmgarage, frisörsalong och kiosker. Ordet modern kom upp hela tiden när han talade om hotellet, eller annonser och broschyrer och allting, att det var modernt. Och då var det ju det att det skulle vara ett badrum till varje rum. Och högst upp på 501, och rummet där bredvid, så bodde pappa. Alla år han var här så bodde han i ett hotellrum. Och jag fick bo i rummet bredvid. När gästerna behövde vila ut väntade salonger och stora hallar med öppna spisar. Ett uppskattat nöje var biljarden. Idag finns annat som lockar mer. Det här är mig, den enda hotellbiograf jag har sett i världen. Det finns nog fler, men jag har inte sett. Här har de senaste filmerna premiär samtidigt som i Stockholm. Han hade ju aldrig byggt hotellet om han inte hade fått spriträttigheter. Det var ju det första som var klart att det... Det förstod han ju omedelbart, att det inte fanns några möjligheter att bygga ett lyxhotell utan spriträttigheter. Och det var ju Transansocken som såg till att han fick det. Och det var ju därför att hotellet var så långt borta, så långt uppe i fjället. Då måste han ju behålla spriten och albinen någonstans. Och vi är just här nu vid vin- och spritkällan. Och där hade han bara nyckeln. Det var ingen annan som fick komma dit. Och han packade upp varenda låda själv som kom från spritcentralen. Och då fick jag följa med honom. Och det var väldigt roligt. Då förklarade han för mig vad vinerna var och vilka viner som var bra och så vidare. Vi har en del goda saker. Lafitte Rothschild, Mouton Rothschild, Margaux, Chateau Petrus. Vi är en liten
En liten sak vid sidan om så träffs är det så att Sälens högfärdshotell numera är Sveriges största återförsäljare om ett kännedom. Näst Systembolaget. Ett drag av lyx vilar ännu kvar från Klyvers tid. Han som var djärv nog att drömma om ett lyxhotell och uttrycka så högtflygande planer i en tid som talade ett helt annat språk. Det var ju väldigt arbetslöshet och hela Skandinavien, fruktansvärda omständigheter vi levde i. Och fattigdomen var ju väldigt stor i dalen här och resten av hela, överallt i Sverige, och nödhjälpsarbete var igång. Och vi kom överens med att vi skulle hellre betala lite mer då istället för att underbetala den, för att vi skulle få komma överens med dem så att den kunde arbeta på skift, tre skift på 28 timmar. Och då anställde vi 300 arbetare, och de körde vi upp och ned till bygget varje dag då på lastbilarna, och vi satte igång, och någon gång i slutet av juni månad. Och då hade vi räknat ut att vi på 9 veckor måste ha hela stormen till hotellet färdig, gjuten. För sen så började frosten. Och ingen stekade och alla jobbade. Och bodde primitivt gjorde de, och de slet ju hund allsammen. Och ibland måste det vara 30-40 man på vägen för att skotta snön för att kunna komma fram med transporten. Hotellet blev färdigt och invigdes påsken 1937. Och direktör Klyver och hans hustru kunde hälsa de första gästerna välkomna. De anlände med tåg, buss, bil och vad som annars fanns att tillgå. Sportklädda och förväntansfulla. I hotellbroschyren fanns färdvägarna från Stockholm, Göteborg, Malmö och Köpenhamn noga angivna. Och somliga gäster kom också långväga ifrån. De kom för att njuta i fulla drag av den hälsobringande fjällluften och för att lapa högfjällssol. I tiden låg en längtan efter naturupplevelser och strapatser. Arne Borg var en välkänd gäst och han ledde med en fas morgongymnastiken vid swimmingpoolen. Till naturupplevelserna hörde också jakt, fiske och exotiska besök på fäbodar. Men den lantliga idyllen hotades. I april 1940 marscherade tyskarna in i Norge. På natten då, mot ett ettiden där kunde väl vara, eller kanske något senare, så kom det rullande upp först en lång bil, och det var kungens Cadillac, gamla Cadillac, med kungens lange chaufför.
Man är på 2 meter. Och det låg skidor på taket där och det ramlade ut 3 små barn som gick i sportklädda. Sen så kom en dam ut som var sportklädd och det var kronprinsessan Märta. Och så sen så hade hon med sig 3 säckar med juveler. Så jag sa det att jag får ta och lägga mig kassamalvet och med det. Men det är förutsättningar att jag får lov att försegla dem. Så jag tog och försegla dem då med ett silvervapen som jag hade, ett luvervapen. Och så de fick 3:e våningen då reserverat. Kronprinsessan Märta med barn och hovfolk fick en fristad på hotellet. Några mil bort i Nybergsund på den norska sidan fanns norske kungen, kronprins Olav och stora delar av den norska regeringen. Johan Wilhelm Klüver fick i uppdrag att agera kurir. Kronprinsessan Märta bad honom att ta sig över gränsen med en portfölj som skulle överlämnas till kungen. Och så hade jag kameran med mig. Mm. Av någon mystisk anledning. Och jag stod där. Och så sa han att han får inte gå in till kungen, så sa han att vi är fan, det sa jag. Det är ju ingen som har stoppat mig varje Sverige när Norge som kommer. Jag har inte varit så där lydig utan mig och följt lydig på det viset. Så jag gick in i alla fall och kom in i matsalen, så satt han åt och jag satt åt och det var ett långt bord som satt där. Och gick fram till kungen och överlämnade den där portföljen. Sen så sa han det att om man kunde vänta ett ögonblick så skulle han strax komma ut. Och jag gick och ställde mig i svängen där. Och med så stora så började man tycka att han tyta i kallaktbil. Och då kom kungen svängande ut. Det var omkring 60-70 meter kan det vara då som han fick springa då. Och just i svängen när han kom där så så fotograferade jag dem. Olav kommer efteråt och så efteråt kom den man som stod på bron med Krag Jörgens tyvärr i vindtröja. Så det kommer 4 personer på det där. Och kungen flyr så man kan se hur han springer där på fotografiet. Och plötsligt så står hela skolan i brand, den kastade brandbomber på den. Och så kommer en väldigt smäll. Och så grus och allt möjligt över, men jag hade så jäkla tur att det var 2-3 meter högre. Det där så det gick över mig. Så jag fick bara lite grann järnskrot omkring mig som jag hade med mig. Det stack i fickan som ett minne från det där från bomben. Medan norske kungen och kronprinsen flydde norrut genom Norge så lämnade gästerna i all hast hotellet i extra beställda evakueringsbussar. Men de återvände. Under krigsåren, när gränserna till övriga världen var stängda, blev naturligtvis Sälens högfjällshotell ett otrovärt mål för den tidens jetset inom kultur, nöjesvärld, politik, diplomati, näringsliv och mode. När det ljusnar på andra sidan solen, vad vi mötas som då, kära vän. Vi ska ha samma ljus utanför samma hus, där vi möttes och gittes igen. När det ljusnar på andra sidan solen, om det dröjer min hjälp och inte. I hotellet finns en toppmodern skidverkstad och en omfattande skidskoleverksamhet. De mjuka kullarna är utmärkta övningsbackar för de allra yngsta gästerna. Så har det alltid varit, även om det finns faror som lurar. Ibland stöter man på raviner med stora hängdrivor
som det är mycket farligt att gå ut på. Och där så gick vi upp då. När jag fannade jag ihop hotellets barn, va? Ja, ja. Och så satte vi oss på toppen av hängdrivan. Ja. När det var sol. Ja, ja. Och så satte vi oss ner ovanför alltså. Och så sparkade vi. Ja. På det där viset. Ja. Så att till slut så rasar ju allt. Ja, absolut. Och du vet, det är ju såna här, det är ju två meter höga block som kommer ner. Ja. Och då satte sig inte gästerna och äter där. Min far, han blev alldeles tokig. Hotellets legendariske skidlärare hette Janne Möller. Han var en djärv färdledare och elegant teknikinstruktör. Det sägs att hotellets damer ofta flockades omkring honom och att de mer än gärna var frivilliga offer under hans olika undsättningsövningar. Sälens högfjällshotell är idag ett av Sveriges största nöjescenter. I framtidsplanerna ingår bland annat att återställa alla rum i huvudbyggnaden till vanliga hotellrum och att rusta upp restaurangdel och alla offentliga lokaler. Vi har ju också sagt att för att kunna genomföra de här visionerna och utan att låna några pengar till dem utan göra med egna medel så måste vi också se till att skidområdet utvecklas. Till att hotellet än en gång blir juvelen mitt på kronan. Vi har ju redan som många vet byggt en liftförbindelse bort till Lindvallens stora skidområde. Och min absoluta övertygelse och förhoppning är även att man kommer att bygga en liftförbindelse bort mot Tandralen och Högfjället inom en överskådlig framtid. Och när den är gjord så ligger hotellet precis mitt i ett gigantiskt Nordens största skidområde. Dessutom så tycker jag det är fantastiskt roligt att få vara här och fullfölja de visioner som jag tror att grundaren Klyver en gång hade. Och det är vår målsättning, det ligger också i den här visionen att närma oss de målsättningar och visioner vi tror att man hade på den tiden. Men givetvis i de moderna tider vi lever idag kunna anpassa det här. Thank you.